1994 till 1995. Varje vecka skickar skivbolaget statistik på hur många skivor jag säljer. Det går bara bättre och bättre. Kristina Lindbergs Orkester har 15 till 16 hitlåtar på Svensktoppen. Bland andra Vind och vågor och Sången till livet. Vi är med i alla stora sammanhang och turnerar runt om i hela Norden. Avverkar festplatser, danspalats och folkparker. Vi figurerar ständigt i tv, radio och tidningar och drar otroligt mycket folk. Det går mer än bra för oss. Vi tillhör den absoluta dansbandseliten. Men jag har tappat gnistan. Jag är trött på att stå och sjunga samma låtar i tre timmar. Min utveckling har stannat av och efter fem år känner jag mig väldigt sliten. Dansbandstuket är kul Folk kommer för att dansa och ha roligt. Men jag tycker att det är roligare när folk kommer på konsert för att höra mina sånger. Dagboken. Nu är det 02.30 på natten. Spelningen var okej, men arrangören var för tråkig. Det är skönt att det är över. Jag gillar inte detta stället. Imorgon ska vi till Malung. Blir nog kul, brukar vara bra med folk där. Jag hör av mig så gott som dagligen till syrran, mamma och pappa. Ibland är de med på någon turné, och självklart min älskade Cherry. Musiken är mitt liv, men det börjar kännas lite väl ensamt när jag emellanåt landar i min lägenhet i Helsingborg. Jag är ytterst sällan ute på lokal och dansar. Går hellre ut och tar en öl på krogen. Vid ett sådant tillfälle träffar jag min blivande sambo, Dan. Dagboken. Nu bär jag av till Degerfors, sitter på bussen och försöker samla mina tankar inför kvällen. Jag är egentligen sjuk, men det är på väg åt rätt håll. Lite feber kanske, men jag måste göra det bästa av situationen.